Fește milionare în familie. Franco scrie că rapare. Bro. Tare e t-shock. Aman. Mă vin tu, măi. Am fi bel sau smoala. Aman, mă vin. O să pinky. Ai gupul să ai. O mă nen. Ele este doar te mă. Nu mi-e spinky, o le-o flu. O dă, vă fă. Vă fă crapă. Mă berättar att han är seriös. Vad kan du som om? Jag kan inte sluta dricka kock och alla, det är riktigt pöligt alltså walla. Vad gillar du för dricka? I also like kock. Efter de jobbiga barnen bestämde jag och Magic Mike oss för att åka till Stockholm. Feeling my way through the darkness. Guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end. Wow, shit, wow. Han har försökt ta ner honom nu en halvtimme, bror. Jag sa till honom, lov min hand, kolla på mig. Wow. Wow, baby, oh, med ett mic. Ta bild. Hej, om man kör direkt. Ja, mamma. Vita du. Lyssna, Ari. Ser du hornet på den? Den är nästan större än din näsa. Men åtminstone jag kan läsa. Oj, kille, kille Tinder. Hej, kille Tinder i Jude. Pogbino. Ah, vad läser du, bror? Han tar upp kontakten. Nej, nej, seriöst, bror. Vem kan rampa på riktigt? Du, bror, kom. Vad heter du? Va? Vad heter du? Sergio. Valla, ska du rappa? Ja. Min fan, bror, vill du ta en emoji eller själv? Själv. Klockan är redo, vi sänder er på. Bilen, grabben, bra. Jävla. Trött. Mannen, lyssna! Jag vet att du sover när jag kör min Range Rover. Okej! Okay. Om jag kör Range Rover, jag går till Tesla och fixar en Hover, brorsan. Vad är en Hover? Jag vet inte vad det är. Idag är det ingen sol, men jag vet att jag är fett cool. Och det är för att jag gick till high school. High school? Mannen, du pratar som en fool. Du tror du är cool. Det var där som höll i kom. Upp i nog i natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Guld och gröna skogar. Jag vill ändå ta. Vad tycker ni är på? Var jag bättre än alla? Vem var bättre? Magic Mike! Nej, nu på riktigt, vem var bättre? Magic Mike! Jag säger höjer, kör högre, jävlar! Magic Mike! She wanna party in a night, fucking with a knife. Baby, I started, see, I started. I shouldn't make time, listen, sex, mixing, bro. Stress, so stress, eyes got juice, but bling on the chest. I got flus, put the ice in your neck. I got it on my wrist now, she my bitch now. Glöm inte, prenumerera, följ mig på Instagram. Shoutout till någon som följer mig på Instagram. Peace.